Ja, Lokomotiv tar ännu en seger i sin karriär, har provat Monté tre gånger och vunnit samtliga tre Monté-loppen med dig, My. Vad häftigt. Ja, det är en overklig dröm. Ja, är det så? Känns det som en dröm? Ja, man har väl drömt att vara med de där stora ryttaren och nu kanske man är lite på väg. Ja. Lokomotiv, är det som namnet antyder? Ett lokomotiv? Ja, han tuffar på. Han bär mig fint runt om och visar att man ska vara först över mål. Så det är skönt. Startade du nyligen bara i Bollnäs, vann då också och sen snabbt ut här igen. Monté verkar vara hans grej. Ja, han springer fritt tycker han och tycker att livet är kul. Så ja, ägarna och Lycken tycker att vi testar och så vi kör. Var du orolig någon gång under loppet? Ja, i starten där, då var han lite för taggad. Så tänkte jag antingen så hoppar vi eller så får han lugna ner sig lite. Och det gjorde han. Men det kostar på lite att rida, hör jag. Ja, men det gör det. När man är ovan och inte som de andra så kostar det väldigt mycket på en. Men tre segrar för Lokomotiv och samtliga med dig och fyra segrar för dig nu i år. Det kan bli en rolig saga det här. Ja, jag har sagt det här är mitt sista lopp, men tydligen inte. Vi får väl träna på mera. Ja, men det känns så. Viktor Lycke verkar ju dessutom ha väldigt fin form i stallet. Han är väldigt mån, både personal och häst. Han är väldigt duktig. Stort grattis till det här. Tack så mycket.